Tack för den väderprognosen. Dansbandsikonen Sven-Erik Magnusson, han avled i natt efter en längre tids sjukdom. Han blev 74 år gammal. Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken. När jag tänker på den tiden får jag ögat en tår. Ja, vi känner ju alla honom från dansbandet Sven Ingmars som han var frontman för från mitten av 50-talet. Mm. Vi säger god morgon till Thomas Deutgen som är dansbandsnestor. Thomas, om du ska sätta honom på kartan åt oss, vad skulle du säga då? Då skulle jag säga att han var nog den första och största dansbandsmusikern som Sverige haft. Första därför att Sven Ingmars började på 50-talet redan, och störst just därför att Sven Ingmars blev så enormt stora. De var egentligen mer än ett, om man nu säger så inom citationstecken, ett vanligt dansband. De gjorde ju covers på sig själva på 90-talet redan och fick liksom en helt ny karriär och helt nya fans. Så att det här är, det är verkligen en, utan att ha några överord, så är det verkligen en legend som har gått ur tiden. Vad var det Sven-Erik Magnusson hade, Thomas? Han hade en kombination av en fantastisk röst som lät likadan över hela sin mångåriga karriär. Den förändrades egentligen, tonarterna eller tonen förändrades inte fast han kom upp i över 70-årsåldern. Han hade också stjärnstatusen fast han alltid hade fötterna i den värmländska myllan. Så jag skulle vilja säga att han var både stjärna och en helt vanlig svensson. Hans artistkarriär beskrivs som att den saknar motstycke i svensk musikhistoria. Vad har han betytt för musik-Sverige? Otroligt mycket. Alltså de låtarna som Sven Ingvars gjorde på 60-70-talet, de kan ju varenda svensk idag. Det spelar ingen roll om det är 20 år eller 80 år och du sjunger allsång, så kan man Sven Ingvars låtar. Sen får man inte glömma bort heller att det Mando Diao gjorde för några år sedan med Gustaf Fröding låtar, det gjorde ju Sven Ingvars redan på 70-talet. Och sen när de då på 90-talet klev in på Hultsfredsfestivalen och blev kultstatus, då blev ju artister eller stjärnor då som Peter Lemark, Nisse Hellberg, Per Gessle och andra otroligt imponerade av Sven Ingvars och började skriva låtar till det bandet. Och det gav dem sen en helt ny skjuts och karriär. Tack så mycket, Thomas Deutgen. Vi minns alltså Sven-Erik Magnusson, frontfiguren i dansbandet Sven Ingvars, som har avlidit 74 år gammal.